Då tänkte jag skulle prata om en kniv jag har designat som heter Gralloc. Och Gralloc är inte bara ett konstigt ord utan det betyder även att ta ur viltet eller passa viltet, vad vi nu kallar det för på engelska. Så Gralloc. Och då kan man ju tycka att finns det inte tillräckligt med knivar utan man ska behöva hitta på en till. Ja, jag har faktiskt tittat igenom tusentals bilder på nätet för att hitta en kniv som jag tycker är liksom så ska den perfekta kniven se ut för att ta ur vilt med, att passa vilt med. Och nästan alla knivar har för långa blad i min värld. De är 10, 11, 12 cm långa jackknivarna och det är 3-4 cm för mycket. Och sen kan jag också tycka att det säljs väldigt mycket knivar men man får ingen förklaring till varför kniven ser ut som den gör. Så nu tänkte jag nörda ner mig riktigt i 4-5 minuter här. Så, och ni som bara tycker en kniv är en kniv och spelar ingen roll, ni kan titta på någonting annat kanske. Men för er som är lite intresserade av hur jag har tänkt så kommer det här. Den här kniven har ett blad som är bara 65 mm långt. Det innebär att du kan lägga ditt pekfinger längs med ryggen på kniven och nå fram till spetsen. Oavsett hur långa fingrar eller korta fingrar du har, nu har jag väl normal långa. Har man stora händer får man backa lite på skaftet, men även om man har korta fingrar så når man fram. Va? Och vad är då grejen med det då? Jo, det är så att i alla fall när jag passar så öppnar jag ett hål i bukskinnet, oftast nere vid ljumskarna. Eller man kan ju göra det vid bröstbenet börjar också, men oavsett vilket, man gör ett hål och så sticker man in kniven och så öppnar man upp buken. Och då riskerar man ju alltid att skära hål på vom och tarmar och så vidare. Och då är det en del som löser det med en buköppnare, men jag tycker inte om buköppnare. Jag vill inte ha någon buköppnare. De kan man använda till att lägga flåsnitt och så vidare, men inte när man ska öppna buken. För har man en rätt formad kniv som den här så behövs det inte. För då sticker man in bladet och har fingret kvar under. Och då fungerar det som en buköppnare och gör att man inte, som sagt, skär hål på någonting som man inte ska skära hål på. Så det är anledningen till att det är så kort blad på den. För den här kniven är gjord bara med en sak i fokus. Och det är vara så optimal som möjligt att ta ur viltet på redan i skogen. Eller i slakteriet eller vad du vill. Va? Däremot så är den inte gjord för att flå med och tälja grillpinnar och sånt där. Va? Det kan man väl göra i och för sig. Va? Men... sen finns det en del knivar som har lite kortare blad. Men då har de oftast fel form. Då har de den här formen som den här kniven har. Och då ser ni skillnaden att den här kniven har ju en rak rygglinje och en uppsvängd buklinje. Den här är tvärtom. Och det innebär att riskerar man att sticka hål på saker och ting, form och tarmar. Och man har inte samma kontroll eftersom det blir ett mellanrum här. Den ligger inte så bra i handen helt enkelt. Va? För det här handlar om en enda sak och det är ergonomi. För när du väl har öppnat buken så ska du in och skära loss mellangärde och så vidare. Och då ser du inte kniven för det mesta. Men du ska fortfarande känna att du har kontroll på den. Och det har du genom att du, där pekfingret är, där är knivbladet också. Så det gör att du riskerar inte att skära dig själv. Och du riskerar inte att skära sönder saker som du inte ska skära sönder. Så det är därav den här formen på bladet. Det vi kan tillägga också är att den är flat grind slipad. Det innebär alltså att den är slipad hela vägen ifrån ryggen och hela vägen ner förutom själva äggen då. Många skandinaviska knivar har ju en Scandi grind slipning vilket innebär i stort sett att ja, det är lite grann som en yxa ungefär va. Jag föredrar denna flat grind slipningen då. Skaftet är ju gjort på det viset att det ska följa handens naturliga form när du lägger ner kniven så här. Och det innebär också att vi har inte gjort ett så stort uttag för pekfingret här som många knivar har. Utan vi ska kunna lägga tummen där på ett behagligt sätt och också kunna jobba med kniven. Va? Och det är en bra tyngd i kniven. Det innebär att den blir inte så fladdrig att hantera. Knivstålet, för de som är intresserade av det är Böhler. Böhler är en tysk ståltillverkare som är välkänd i de här sammanhangen. Och stålsorten heter N695. Och det är ett stål i den övre kategorin. Det är inget superstål. Och superstålen de håller ju skärpan och så vidare väldigt länge. Men de är ofta väldigt svåra att få vassa igen.
Och de blir slöa även de när man har skurit och träckt mycket grisskinn fullt med grus och så vidare. Den här kanske håller några vildsvin mindre eller vilt mindre innan den börjar slö. Men å andra sidan är den väldigt snabbt att redan i skogen med ett diamantbryne få upp skärpan på den och fortsätta helt enkelt. Va? Så det är därför jag har valt det stålet. Skaftet är, finns i två versioner. Det finns i orange för oss som tappar bort saker och ska hitta igen det. Och svart för de som vill ha en lite sobrare kniv kanske. G10 heter materialet i den. Det är med karta i den. G10 det är armerad glasfiber. Och här i mikartan så är det ju då också laminerat fast i canvas. Och det innebär att de här är helt döda, de här materialen. De är outslitliga, lätta att hålla rena, bra grepp även om det blir blodiga av åtta. Vi har inte gjort, och hygienen är ju viktig, det är ju livsmedel vi hanterar va. Så här är inte något hål här bak för att sätta någon snöre i, vilket jag aldrig sett någon jägare använda i för sig va. Däremot så samlar det skit. Är det någon trade för någon kompromiss jag har gjort så är det med slidan då. När vi pratar hygien, för den är i läder och det hade ju varit ännu mer optimalt kanske att ha den i kydex eller plast. Men plast går väck för att det hör inte hemma på en kvalitetskniv som den här. Kydex tycker jag inte om känslan i. Det är slamrigt och det är inte tyst, det kan slå emot och så vidare och hänger i bältet. Va? Läder, visst, sticker man ner en blodig kniv så fastnar det kanske. Va? Men vi har å andra sidan ett stort hål här som gör att det är lätt att skölja igenom och hålla det rent. Så som sagt var, Gralock, det är bara frågan om vilken färg du föredrar.